Ser okej ut än så länge i alla fall. Men denna banan var allt annat än okej. Hoppsan. Har du talarna på? Det ska du inte vara. Jag har miners. Jag får se här. För jag vet jag behövde basha där, ja. Alltså nu tror jag har en plan på hur man ska lösa den här. Så en, två. Stoppa här först. Oh crap, det här blir tight. Och nu stoppa den. Redan han slår hål igenom. Men det var rätt många som fick dö på denna, så man får hoppas man lyckas hålla något sånt här. Nej men så blockerar han inte, stoppar han inte. Men fyll igen hålet. Inte det. Denna bana. Det är för många som har dött. Då får vi göra antingen blocker då istället. Nu ska vi se. Försöker vi igen. Så stoppa. Nej, jag har ju inga blocker. Ah. Nej, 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 nej. De går inte det heller. Nu har det för många dött igen. Okej. Jag har ju ingen blocker. Det är det som är problemet. Denna blir inte rolig. Jag stoppar för tidigt. Måste du sätta igång och jobba. Alltså vad 17 hittar ni för hål att gå igenom? Det är liksom ingenting där. Så. Nu så. Nu måste jag lyckas vända igen här. Ah, jag slösar för många byggare. Ah, det kommer inte gå.
Hur ska jag få dem att stanna där då? På ett smidigt sätt. Det går för fort, spelet. Alltså, vad är det ni går igenom? Det där ska inte gå! Det där ska inte vara fysiskt möjligt! De går rätt igenom väggen! Hur tusan ska jag stänga in dem då? Men som sagt, för kolla här, de går ju rätt igenom. Hela världen, det går ju inte detta. Hur ska man stoppa dem? De fortsätter gå igenom väggen. Det är ju jätterättvist. Använda en basher här istället och sen använda en miner till att gräva sig igenom där istället. Det blir nog bättre val faktiskt. Här någonstans. Där och sen där. Nej. Alltså vad går de igenom? Kolla, det är stängt. För bullshit-bana. Och så missade jag. Nej. Det går ju inte att stoppa dem. Jag kan inte gräva mindre liksom. Hur fasen hade de tänkt sig här? Vad är det här för dumheter? Jag kan liksom inte stänga in dem på något annat vis än att gräva ner dem, det är för tunt. För det är alldeles för långt ner så jag kan inte gräva en grop ner heller, för då försvinner de ner under. Vad ser jag här?
Alltså det ska inte... Vad krockar ni på? Eller vad krockar ni inte på, rättare sagt? Det är liksom inget hål där. Måste bara hitta på något sätt. Ja, nu går den igenom igen. Var tusan ämning går igenom! Där stoppar de, men... Vad måste man använda för många byggare? This is bullshit! Stoppa dem! Utan att använda för alldeles för många builders så måste jag använda två för att stoppa dem här. Och sen måste jag använda en för att få in och vända. Varför har en försvunnit? Och så träffar jag verkligen en float. Måste se. Det kommer aldrig räcka med två stycken, för jag behöver ju att han ska slå i. Slå i den och vända. Miner. Jag måste träffa absolut sista möjliga. Nej! Det här var inte kört i alla fall. Åh, jag hade ju det där! Räcker faktiskt om man bara skickar en floater. Och så fastnar ni, tack. Jobbigt det här är. Jag inte kan se två saker samtidigt. Bygg där!
Shit, det är inga kvar ju. Nej, det är för många som dog. Det är bara börja om. Ja, detta är ju så bullshit denna vana så det finns ju inte. Spelet buggar ur och Lemmings går igenom väggen och det måste man på något magiskt vis fixa. Nej. Så bygg lite fortare. Och du har redan tippat över. Ja, den här banan var ju för jobbig. Den är inte rättvis någonstans. Kom igen, spel. Måste verkligen lyckas få in och vända typ här. En enda gång. Sen gör jag mig beredd med att försöka låsa in. Nej, så han har tippat över kanten! Åh, men nej, så bygger du färg precis nu när jag måste ge den orden. Den räcker till 40%. Okej, du gräver bra. Ska se, så får du övergå till miner ganska snart. Där, nu så. Så ska vi ha en digger här nu. Gå igenom väggen, det är ni så himla duktiga på. Snälla, ta sig upp till 40%. Snälla, snälla, snälla. Yes! Skitbana deluxe.
seemed like no problem. Oh, the K-O-L-E-R-R-H-O-R-J-J-E. Åh, drygt skithög till bana. Call in för bombskott. Åh nej. 50 lemmings! Det här spelet kommer gå så slow motion. 25 måste räddas. Okej, intressant. Jag har typ... ingenting att jobba med. Det här är alldeles för långt att bygga. Om jag räknat rätt borde han kunna bygga hit. Om jag bygger sista möjliga pixeln. Ögonblicket där han landar så ska de kunna gå igenom han. Nej. Det där är för nära. Jag tror han kommer spränga sönder bron. Åh, jag tycker synd om min stackars C64. Den kommer brinna upp om det ska vara 50 lemmings på skärm samtidigt. Tillräckligt med byggklossar. Det kommer inte räcka. Men heter ju Carver Bomb Squad, så jag antar att man ska bomba, men alltså det är liksom ingen logiskt ställe vart man kan bomba. Pixeln, ja det räcker, klar sig. Jag har på något sätt haft sparat en. Ja, det är att stoppa här så att jag kan sen bygga ditåt.
one for Fryan. Nej, jag trycker för tidigt. Så. Okej. Sätt denna nu. En chans. Ja, den ska gå. Den ska gå. Så spräng den. Kom igen, var inte någon fälla här nu. Jag måste se vad som händer nu när man släpper lös hården. Nej, det är lugnt. Åh, det här kommer gå så sakta, spelaren. Oh, snap! The joy of 1 MHz CPU. Oh, lord! But it is doing it! It is doing it! Holy cow, I did not expect the C64 to handle this many sprites. Or, in fact, this isn't sprites, because if it was hardware sprites, it could only be like 8 or something. So I have no idea how they achieved this. Okay. One thing for certain is more than 50% surviving this one. Varför jag börjar prata engelska, det vet jag inte. 125. Sen H A F G K G L D H K. Näst sista taxingbanan, sen är det Mayhem. H K. Det skrämmer skiten ur mig, kan jag bara säga. Spelar svårt nu, så ja, hela kommer det inte bli de sista Mayhem-banorna. Jag tror jag bara har klarat de 2 eller 3 första Mayhem. Och den första är en mardröm. Poor weak creatures. 70%, 35 e release rate. Så det är grym långsam. Åh oh, nej, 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 nej. Åh, åh, åh. Vad är det för gold där borta? Det här gäller att vänta så sent som möjligt så att han faller. Åh oh, nej. Nej! Okej, <Okay. laughs> det var inte bra. Okej, okay, start om. Och bygg inte in i stenen så att han vänder. Det var bara klantigt. Stopp, stopp, stopp. Det var inte bra. Aj. Slavar jag med shift-tangenten här, så ah, han dog inte av fallskada i alla fall.
Det här var inte en snäll start. Nej, vad? Jag skulle inte bygga det här. Som möjligt som man får maximal höjd. Det är inte tillräckligt än. Nu ska vi se. Jag har ingen builder kvar. Och den kommer jag behöva där. Nu ska vi se, vad gör vi här nu då? Nu ska jag få upp... Jag hade liksom behövt ett par byggare här. Sen här kan man ju bara gräva sig igenom, så hade jag behövt en där. Inte gå nu som det är nu. Jag har liksom bara en klättrare nu. Så jag kan klättra upp. Hoppa över, liksom springa. Gräva sig igenom detta. Men jag måste ju på något sätt få upp resterande här med. Vad är det jag missar här? Nu ska jag få tillräckligt med stegar. Det är liksom inte närheten vad det är jag behöver. Vad är lösningen? I så fall om jag sätter han till att klättra upp. Gräv. Och bygg. Så att han slår i huvudet här och vänder. Sen så rör det typ en steg där, en steg här. Måste jag offra en steg så att han vänder. Och ett ögonblick när han hoppar ner här måste jag börja bygga så att han tar sig upp här.
Ja, jag får se. Jag har använt 1, 2, 3, 4, 5, 6 stegar. Då kommer jag använda 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men då ska det räcka. Okej. Okay. Vi provar att göra så. Så det är en hög rescue rate på den här mötet. Det gäller att jobba felfritt. Rickard! Välkommen! Hej! Kör en hardware cam denna gången. Prova denna Lemmingsrunda. Det är grymt svårt nu. Om jag snälla säger att du vänder där. Nej, det gör du inte. Jag måste använda en till. Och sen har jag klantat till det så jag måste använda ytterligare en. Jag tror jag har ställt till att. Hur står det till med Rickard Firebrandru? Nej. Så missar jag ge han en byggare så att han klättrar upp. Oh boy. Vi finner mig i Smålandet, men titta in och säg hej. I Smålandet, just det, det skulle du den här helgen, tror, tyckte du sa. Kul, du vill titta inom. Nu ska vi se. Helt, nu ska vi. Den här banan var inte lätt. Men så är det den näst sista på den näst svåraste svårighetsgraden. Sen går vi in i Mayhem-banorna som hero och kämpar med just nu. Come on, climb, little dude. För det kommer ju fortfarande hinna dö några innan man har hunnit bygga bron upp hit med. Fy, vad stressar man blir. Nej, det satt jag för sent igen. Det ödslar för mycket tid och framförallt ovärderliga stegar som jag behöver för det är tight. Nej, den där missade stegen, det var det som behövdes för att jag ska misslyckas denna. För jag behöver en stege till. Bara se om jag gör så, kommer de upp? Nej, det gör de inte heller. Det är inte rätt lösning med andra ord. Verkligen fått psykbryt om jag skulle klara det här. Ja, det tar ut rätt, det gör det. Det kan jag inte säga något annat. Som sagt, var snart. Detta är bana 73 blir det. Av 100. Jag behöver pausa.
I och för sig, jag tror jag kan spara en steg om jag sätter den på att vända här. Om jag bygger rätt in i den polen där, då kan jag spara en steg. Men det tar lite längre tid att gå bort. Får vi se om det räcker. Det måste vara där. Finplacera markören lite. Och stopp! Så sätter vi där. Ja, han vände. Tror jag byggde lite för tidigt istället. Då behöver jag två stycken. Ja, men så vände han med när jag slår huvudet i ingenting. Och så missar. Har du kört? Den timingen är exceptionell. Man måste sätta den. Nu har jag ju fixat en ny grej till chatten här som man kan leka lite med. Ljudeffekter. Så du kan läsa det här meddelandet där. Som ploppar upp. Så har du ljudeffekter du kan leka med. Om du har samlat ihop tillräckligt med sådana här poäng. Som man får genom att hänga och kolla i chatten. Så du kan ha och kul med. Man var ju tvungen att ha ass såklart. Men... nu ska vi se. Bland annat, och sen är det några ljudeffekter. Jag ska fixa fler. Men jag bara fick stopp på inspiration där precis. Så måste komma på bra, fler bra ljudeffekter och lägga till som man kan ha. Det kostar 100 sån här poäng. Eller ram. Minns så jag kallar min valuta. För att använda en ljudeffekt. Nu skulle vi visst åka till stan så du får döda lämnar bäst du vill. Tack, Rickard. Ha det gött i stan. Ass! Lämna med en ass. Cancel that. Nej, så hade jag helt färdighet. Skit med. Så hade jag fel färdighet framme. Det skulle vara ett builder, men så råkade jag ge en basher istället. Ass indeed. Så varför spisa upp att nu ska vi se. Försöker vi igen. Ingen nådig höjd på det där fallet. Men... känslan att det är så exakt uträknat här hur många som kommer dö av fallskador där, så att det är precis klar kvoten. Oh ja! Perfekt tajmat! Let's see.
Se om det räcker detta. Om man hamnar i rätt vinkel där. Oof, så höll jag höll på att missa. Det kan vara för tajt det. Jag tror att... Jag behöver bara få han att vända en gång till. Så. Nej, de springer igenom det. Okej, då är det bara att jobba på. Release the horde. Build. Så ja, nu är det grönt. Okej, okay. Det kanske räcker. Det var 70%. Jag måste nå upp till. Kom igen, 70%. Var 70% här. Nej! Jag har en lemmingkort! Nej! Det var för att jag fick lite... smått panik där. Vad surt. Perfekt, yes. Nu vet jag, det är en speciell liten pixel där. Jag vet inte om ni kan se det på stream, men jag kan se den och då vet jag exakt vart jag ska sätta byggaren. Alldeles för långt. Han vände bra mycket tidigare än vad jag tror han skulle göra. Ja, för nu fick jag till rätt vinkel. Faller igen. Nå, han vände sjukt mycket tidigare än vad jag trodde att han skulle göra. Bara försöka igen. 1, 2, 3 så sitter den där. Oh.
Strunta inte och pausbuffra. Pausbuffra alltid. Och så försöker vi igen. Kom igen, klättra fortare. Pixel. Var för sen. Skit! En pixel för sen och det räcker. Men svara när jag trycker då. Jag förlorar för mycket tid här med en förlorad stege också. Kommer jag ha en stege för lite. Kom igen nu. Nu kör vi. Det tar så lång tid varje försök, men det är lite frustrerande. Ska se, sikta in sig på pixeln. Där. Jag började bygga på pixeln. Det ska nog stämma. Ja, det gjorde det. Där ja. Pausbuffra. Och så pausbuffra. Miner. Pausbuffra. Jag är redan med Builder. Bygg! Bygg! Fuck you! Bygg! När jag trycker. Varför byggde han inte? Det är inte ett skit när jag tryckte. Den sista taxen, sen är det ju Mayhem banorna. Då ska vi gå. Nu ska vi se. Sikta in på pixeln. Markören ska vara typ en pixel till vänster om. Och där! Han började bygga rakt på pixeln. Den borde gå. Oh, yes! Det var till och med lite senare än sist. Så det måste vara två pixlar. Tillåtelse. Ja,
Burbig. Der. Okej, okay. En till kommer hinna dö. Ja, nu ska vi se. Då bränner en basher här nu när denna kommer. Missa inte! Och sen final builder här. Så, en release vid hår. En till kommer dö. Okej. Okay. Vad har vi vid hår? Kom igen, 70% nu. Det var en kort förra och det var för ett litet fånigt misstag jag gjorde. Kom igen nu, kom igen nu. Aj! Var 17, det är fast någonstans. Vad tusan håller du på med? Oh. Jag tror det fortfarande är en kort. Jag tror ärligt talat jag hade en stege kvar. Jag tror ärligt talat jag hade behövt ge han en stege där så att han hade bromsat. Så att han hade hunnit färdigt så att inte den en lämming här dog. På den här spikfällan. Ja, 68% igen. En lemmingkort. Måste göra detta lite snabbare så man hinner rädda en lemming till. Så räcker det. Buffra, pixel buffra. Där. Oj. Bam, jag har hittat en bra pixel buffer där. Ja, han hittar rätt ställe för han att börja bygga. Bygg, så ditt liv hängde på det, vilket det gör. Åh
Nej, det blir... De kommer för tätt ihop. De kommer för tätt ihop. Nej! Igen. Ja, 23, ja det är en för lite igen! Ah! Varför ska det vara så svårt att få in en extra? What the heck? Okej, okay, jag kom åt den pinnen där uppe. Det var snabbreset, okej. Okay. Man slipper nuka. Så det fanns det här. Nu upptäckte jag det. Det var farligt när man ska trycka på tangenten precis bredvid ettan. Där man ska välja climbers. Pixelbuffen funkar det. Men den gjorde inte joysticken sen. Aha, varför? Nej. Aha, shift och den. Då är det. Instant reset, okej. Okay. Så när man pausar, då är det den knappen aktiv. Jag vet inte vad man ska kalla det, det är bara typ en pil åt vänster. Buffra. Hitta pixeln. Där. Perfekt. Buffering. Så, mer pausbuffering.
Not so big. Okej, okay, nu ska det vara tillräckligt. Åh, oh, bra, han vände nu. Nu blir det lite längre hopp mellan gubbarna. Och en pigg, två, ja där, det är så. Och så har denna idioten säkert fastnat här som han gjorde. Nej tack, det har han inte. Så release the horde. Där har vi den där extra som behövdes. Ut med er nu så att ni hinner. Ska den vara klar. Sista banan. Så, kom igen nu, snälla. Det här ska vara 70%. Ja. Oh, yes. Skam den som ger sig. J I F K I E D L E J. Sista taxingbanan. Sen är det Mayhem. Nu är det den igen. 40 lemmings. 3 minuter. Så vi måste typ ha upp hastigheten en del. Och många lemmings. Det ska inte gå på C64. Här blir det ett evigt pausbuffrande det här nu. Scrolla med skärmen lite. Mm.
fina räcken nu så jag... Jag har bara... Nu med hälften! Det var stopp! Oh crap, crap, crap. Då får vi ha tur att han överlever. Nej, det kommer inte han göra. Vad har hänt nu? Den har bytt färdighet. Okej. Okay. Jag har inte ens tryckt på någon av siffrorna och den har bytt färdighet åt mig. Spolar vi upp den till 50 på en enda gång och sen ska du hålla dig där. Så jobbigt att börja spela en lagga och då är spelet segt och svara på inputs. Så många lemmings på skärmen, stackars C64, de åker inte med. Slocknar det aset. Så nu missar man om det händer något i chatten. Det är mycket plats kvar. 3 2 1. Ja, där är jag. Ja, vi har klarat taxingbanorna. Vi går in i Mayhem. After this noise. Yes,
yes, yes, yes, yes, yes, yes. Mayhem, level 1. Nej, det, H är det inte A. V-C-H-I-A. I och för sig, den är ju inte så jätteviktig eftersom man kan starta direkt på bana 1 Mayhem. Direkt i menyn. Vad som däremot är viktigt, bandpositionen, så att jag hittar tillbaka hit. 1, 3, 6. Åh, jag vet inte tusan om jag är redo för det här. På de svåraste banorna i Lemmings. Katten om jag är redo för det här. Det här är svåra nu. Nu är det svårt. The Steelworks, ja. Oh, jag minns denna bana så tydligt. Den är inte snäll. För till att börja med så är startboet alldeles för högt upp. Så alla som ramlar ur dör av fallskada. Så man måste göra himla snyggt arbete. Ja, precis. Sen måste jag ha en blocker. Där. Och sen får du ha ett paraply. Sista. Så får vi en till blocker här. Ja, okej. Vi har löst den biten. Den här tiden är ett bekymmer på den här. Där. Här får vi göra en specialmanöver. Digger redo att avbryta hans byggande. Så att du inte bygger för högt och för långt.
avbryta igen. Här är också så tajt brobygge, så bygger jag lite för långt. Då kommer det bli för högt fall. Är det svårare nu, denna biten, att bygga rätt. Jag tror jag har nu klantaterat. Jag tror jag hade nog på att bygga senare. Med tidigare med det. Ja, det kan. Ja, det är tätt. Ohoho! Precis. The horde. Hello.
Så. Det var det telefonsamtalet. Nu ska vi se. Okej. Fortsätter vi. Det är så pass långt i alla fall. Åh, oh, då klar. Så. Det här borde vara första Mayhem-banan klar. Det är gott om tid kvar. Sen sätter vi en nuke för det är en locker kvar. Jag glömde spränga. All right, det var första Mayhem. Ja, precis, det får inte dö en enda där. Det är bara de två blockerarna som får dö. J, C, A, D, J, F, E, D, F. C. 142 på bandet. Så. Första Mayhem klar. Står det från kopplad från chatten. It's hero time. 100%. Ih. Och 99 release rate. Måste bara se. Så att den är... Nej. Varför är den nu från kopplad från chatten, idiot? Platta. Det är mitt enda sätt att se chatten, så är det den här. Ja, nu funkar det. Are you serious? We're serious? Det här är banan. Japp, we're serious. 1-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 
Okej. Jag har en idé, men riskabelt är bara... Vanleken vad det här är. Yes, okej. Okay.
Nej, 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 nej. Stopp. Stopp. Oh. Gräv, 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 gräv. Ja! First try. Kom igen, du har varit tillräckligt med tid nu. Tiden är knapp. Yes! First try. Det där borde jag få göra en ljudeffekt av mig. Gräv, gräv, gräv. F, G, J. J, L, D, J, L, E. 147. Svettigt värre, eller vad? Oj, oj, oj. Okej. Okay. The crossroads. Åh oh, nej, inte en sån här igen. Och bara bashers och sprängare. Så uppenbarligen måste jag använda bashers. Myself down. Så att alla ramlar ner här först. Oh, first try igen. Yes. I, J, C, F, F. E, D, A, L och I. Position 153. Yes! Det var tre Mayhem banor. Jag tror det är så här långt jag någonsin har kommit till det här spelet. Down, along, up, in that order. Ja, det är denna jag... Ja, för det är denna jag aldrig klarar. Denna minns jag faktiskt.
För det här, man måste sätta ena frame perfect input efter den andra. Men jag har inte närheten av resurser som jag vill, som jag egentligen vill ha. Vi kör ett test här bara för skojs skull. Inte för att det här kommer räcka, men... Nej, särskilt inte när man... Jag slår huvudet i taket. Så nu måste bygga lite senare. Det kommer ju inte räcka alls. Man är en kort liksom, eller ja, två kort. Okej. Hur ska man lösa den då? Först skicka över en till.
inte räcka. Jag har på något sätt velat kunnat få ut en i taget. Och så träffar jag en så god fel håll. Nej, jag gav fel färdighet. Builder. Okej, då får vi se, prova en annan sak här. Jag måste ha en stoppad här. Tillräckligt många.
För det enda sättet att få dem att vända sig om och fortsätta bygga är att bygga in i en blocker. Ja, det var för tidigt. Kom hit ni era nötter. So far, so good. Over the perfect ascent. Ja, jag lyckas rädda alla där. Okej, okay. Release the horde. Ja, jag lyckas rädda blocken. Yes. Och de går in i mål, hör jag. Ja. Minimal casualties. Snälla, var tillräckligt, var tillräckligt, var tillräckligt. Ja, för det var nog på 70%. Ja! Nu är det garanterat PB i det här spelet. 58. G. Mayhem 5. One way or another, I'm gonna get you. I'm gonna get you, get you, get you, get you. Uff, jag tycker inte om de här 100% save. Jag har inga stoppare. Oh, tjena Kellogs. Välkommen, tack för från 5 bitsen. Det var väl lite musik med. Mm.
Okej. Jaha, en plan. Får vi se om det funkar. Alla måste räddas. Det går jättebra. Detta är Mayhem 5. Så det är snart i kapp Hero. Och jag har kört alla 100 banor. Det känns rätt gött faktiskt. Nu ska vi se. Vi har ett gäng sådana. Så, nu får du fortsätta arbeta ensam här. Är lägen med Kell också då? Tack för att du vill kolla in om. Oh boy. Detta är utan tvekan PB. Jag har klarat de tre första banorna på Mayhem. Jag klarar aldrig den fjärde. Och det gjorde jag nu nyss. Det är första gången jag har klarat Mayhem förut då. Skönt med helg. Ja, det är det verkligen. Det ska jag njuta av denna helgen. Helt klart. Det är riktigt gött. Men annars är det bara fint här. Tackar som frågar, Kellogs. Jag vet inte om du var här och hörde det, men jag har lagt till lite roliga ljudeffekter som man kan fixa här på spela upp i chatten. Så om du skriver utropstecken SFX så får du en lista med alla ljudeffekter som jag har tillgänglig just nu. Som du kan leka med. Wow! Wow! Look at this kid! He's saying ass! Där de funkar i alla fall bra. Tack för testet. De har såna roliga ljudeffekter man kan leka med. Piffaterat lite. Så. Vi får gräva oss rakt neråt. En liten bit till. Sen är det en minut cooldown per användare så att det undviker spammande. Så. Den är så sjukt rolig. Den är S3 om man har sett AVGN-klippet det kommer ifrån. Det är så himla klockren. Avbryter vi det där. Sätter vi det på bygga där och så släpper vi lös the horde. Så. Nu kan ni gå och komma ikapp, ja. Nu kollar man hur många byte man har. Skriv utropstecken ram så får du se hur mycket du har kvar. Ja, first try. Denna också. Det var nästan många Mayhem nu av dem jag klarat så jag satt på första försöket. Jag tog ettan på första försöket, jag tog tvåan på första försöket, jo. Trean tog jag också på första försöket. Fyran fick jag försöka ett par gånger. Denna första försöket. Nice. Måste samla lite nu. Om man får kolla. Så kan du även skriva utropstecken games.
så kan man lite minispel också, så kan man typ som Exlo ha sin chatt. Jag har min version av Heist och Challenge, fast då är det Hack och LAN istället. Smart det där med ljud. Jag tänkte att det var lite skoj för chatten att leka lite, som att det är någonting som man får någon användning av de där. KJKFEJC B D H och sen 164. Så dör pennan. Så. Där så har du de spelen där, minispelen. Sen har jag även gjort så, om man skulle välja att subscriba på kanalen, så får man automatiskt. Jag borde fixa det, men det, jag tror det är bara 500 byte. Man borde ändra det till en hel kilobyte istället. Skulle nog göra det på en gång faktiskt, innan man glömmer det. En subscriber värd mer än 500 byte. Se. On sub, ja precis, 500, då ska det ju vara, ska man ju få 1024 för varje, då antar jag att det räknas för varje resub också. Så, håller den sig? Ja. Men det är också, som tack för att man vill subscriba så får man bonus också. Nu ska vi se. Poles apart, 75%. Det är förvånansvärt låg procent för vår Mayhem. 5 minuter, 25 Lemmings. BRB ska äta mat. Josh, gör du så? Matlurka är alltid välkommen. No blockers. Fint, och det här är stål, tror jag, ja, där. Så det kan inte jag gräva i. Okej, okej. Någon kommer ju tyvärr alltid dö här. Så att det är säkert stopp från det hållet, men sen är det ju detta. Okej. För jag har räknat ut hur jag ska hantera de här. Vänta nu.
Okej, men nu har jag en plan. Jag har en plan. Okej, okay. Nu ska jag se. Barnomsminnen återkommer att se fina C64 och bandaren. Tjena Tyler. Jag tänkte ha en hårdvarukamera eftersom jag får böja mig konstant fram och tillbaka och knappa på tangentbordet hela tiden för att byta färdigheter. Så då är det lättare att filma hårdvaran istället. What the heck? Okej, starta om. Det där var inte meningen att ni skulle fortsätta gå upp där. Okej, nu söker vi igen. Läge med Tyrolore. Oj. Som sagt, några kommer alltid dö här. Sen pausbuffra lite. Så får vi låta det gräva lite längre. Där, ja. Så. Sen måste vi ha en klättrare. Sen får vi göra så här. Intressant att klara. Får vi tajma. Lemmings igår med Hiro och Lemmings idag. Jajamän. Jag tänkte det. Jag skulle köra. Samt köra med Hiro. Försöka klara detta. Jag har kommit till Mayhem. Detta är Mayhem 6. Så jag har inte så jättelångt kvar och jag har plöjt igenom alla hund. Tänkte plöjt igenom alla banor ännu så länge. Oh, lag. Så måste jag basha. Vänder. Så gräver du ner. Upp. Bash. Gräver ner. Upp. Aha. Nej, detta kommer inte räcka. Detta kommer inte funka. Detta kommer räcka. Den kontrollen tyckte jag var väldigt pålitlig. Gillar den ska. Tack 2. Har den som tier 1 emote dessutom. Om man subscriber har jag ritat den. Den här är riktigt bra joystick. Gillar den ska, det är klart. Okej. Det här ska gå på något sätt i världen. Nej! Det här var inte kört i alla fall. Fan, kommer jag kunna klättra upp där? Ja, så det är bara starta om. Nu kommer det gå. Den här behöver tänkas om. Hur ska jag få...
se här. Om jag kör en digging här istället och sparar en basher som man har det är redo. Som sagt får 3 kommer alltid dö här. En, två, tre. Stopp, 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 stopp. Du kan ju redan börja gräva där. Där ja. Då har vi stoppen klar här. Jag lyckas gräva hela. Bra. Måste builder så att avbryta hans grävande. Annars bara fortsätter han att gräva ända tills han gräver ner sig i syran där nere. Några tajta inputs kvar och jag måste lyckas med. Så fort han börjar bygga den sista bron över till mål. Då är det dags att släppa lös gruppen. Release the horde. Ready. Okay. Damn it! Så träffar jag en lemming som gick åt fel håll. Och där rök det. Lösningen.
gick ju bara så långsamt. Så många läskiga inputs som man måste göra. Så gör vi oss redo här och börjar bygga en bro. Där! Crap, jag tror jag lyckades träffa en frame för tidigt. Jag tror inte det där räknas som att de får gå igenom. Nej. Okej, starta om. Han har klättrat upp för två stolpar. Han bara, det är så jobbigt. Man ser inte någon riktig... Man vet inte riktigt när han är uppe. Han bara plötsligt... rusar framåt i högsta fart liksom, så man måste reagera sådär. Måste jag göra det, lyckas med det två gånger till. Spelar mycket Commodore 64. Tyrolore antar jag. Tyvärr är det inte Breadbin jag har. Det är den som är mest... Eller brödböken. Det är den som är mest nostalgisk. Det är ett sånt moderkort. Och ett splerans nytt chassi faktiskt. Gjort på de gamla... De hittade de gamla formerna som Commodore använde när de byggde C64C. Modellen. De lyckades hitta det och så är det några som licensierat namnet Commodore och printat ut de här splinas nya chassina som man kan stoppa in C64-hårdvaran i. Riktigt nice. Där ja. Så jag har en sånt splinas nytt chassi. Men det är ett väldigt gammalt moderkort. Så, 8.
precis. Nej, inte basher. Damn. What the fuck hände? Hur teleporterar han sig långt bortåt? Och självklart så är sån chabbig bana till spelets enda sjukt tjatiga och tråkiga låt. En av tre. Alltså den timingen är bra mycket svårare än vad det ser ut. Och lyckas med. Så framme vid väggen. Vad är det för dumheter? Och sen denna sjukt tjatiga låt. Mm.
sno på lite här. Ja, typ väggen har typ en svart pixel eller något sånt. Som inte syns. Gruppen bättre separerad där borta till vänster, ser jag, så det är lättare att basha ut den sista vägen. Man får gräva en pixel ifrån väggen, så jag. Okej. Jag tror det var för sen på den. Sagt var, man är inte beredd på när han plötsligt börjar gå framåt. Och han går framåt med en ryslig fart. Sexan, och av någon anledning så reagerar jag åtta. Ja, där satt den. Två dog. Det var inte 100% på den här, för det går inte. Snälla. Yes! C. A. B. D. J. G. H. F. D. G. 67. Okej, kör någon till i alla fall. Matar av några stycken här. Ja, men kråkan, tjänare. Välkommen. Vi är på Mayhem, banorna nu. Slutet närmar sig. Vi är på bana 7 nu. Mayhem 7. Last one out is a rotten egg. 90%. Uh-oh. Oh, nej! Say what? Aye, Lemmings. Så vi
få lite musik. Sen är den enkelriktad denna väggen. Så här i alla fall. Kan jag ge det? Ja, det kan jag. Oh, okej. På sista. Oh, så behövde jag offra en steg till bara för en pixel. Så måste jag lyckas vända den här. Nej, vänta nu. Jag kan ju inte. Jag har ju bara miners. Jag har ingen basher heller. Och han kommer inte överleva det fall. Jag har ingen paraply. What? Jag gör så här. Okej, det går. Vilken tur jag testar. Inte för att vara elakt, denna version är plottrigare. Ja, den är väl inte den, den detaljrikaste versionen kanske. Okej, nu får vi se, nu blir det tajt. Det lite för tidigt. Jag tror det. För att komma och börja klättra här, då har jag grävt för tidigt. Men jag kanske kan göra så här. Men nej, det är just det. Nej, det går ju inte. Ja, men Kellogs tillbaka. Jag kanske borde boosta hur mycket bytes man får. Det går alldeles på tok för långsamt. Visst, det går långsammare om man lurkar också. Om man är mer aktiv i chatten så får man mer. Jag tror jag märker det nu. Jag kommer behöva balansera om det där. Och göra det till nästa stream. Byggarbetare. Så, nu kör vi. Just keep building. Alright. Får vi... kluriga... Oj! Jag har glömt igen en climber. Nu ska vi se.
så. Det är inte konstigt att inte klättra. Detta skulle kunna vara en kul. Kan du basic? Skulle du kunna programmera ett text-adventure game? Jag kan tyvärr inte basic. Programmera text-adventure hade varit häftigt, eller? Jag vill gärna lära mig programmera på Commodore 64, men då helst köra machine language så man kan göra lite mer sofistikerade spel. För basic är för långsam. För att kunna göra riktiga spel har du. Men machine language är galet komplicerat. Den här blir tajt. Man gräver. Ja, det klarar sig. Snabbt som tusan släpp lös hården. Innan han hinner gräva för djupt. Hoppa ner alla innan han gräver för djup så att ni inte dör fallskada. Okej. Okay. Nu ska jag ha det. Nu ska de komma i mål i alla fall. 23 av 25. Jag gjorde ett C++-text-adventure efter jag kollade Googles dokument. Dokumentär GetLab. Nice. Men text-adventure skulle man kunna göra i Basic, tror jag. Det är... Behöver ju inte driva någon grafik liksom eller något. Okej, det här tror jag ska vara tillräckligt. Oof! Yes! 171. Precis! G L C J A J C. Så. All right. Mayhem 8 nu. Fast det var till 5 år sedan. Coolt namn väl. Måste bara bli duktig på att skriva men hitta på duglig berättelse så att så att det är någonting att följa. Om man håller sig intresserad då vill jag spela vidare. Curse of the Pharaohs. 95% måste räddas. Det här är en gammal funbana så. Så det är, man får sätta en stoppare, det är allt som får vara i casualty väg. Och den måste man sätta direkt i början. Rickat favoritlåt. Den här trappstumpen måste ner en bit. För den förhindrar mitt byggande här. Så tar ni
går ni inte igenom där? Jag tror ni skulle göra det. Ah, så trycker jag för tidigt. Åh. Där. Det var en sportslösad steg här. Det kan vara make or break. På Mayhem-banorna är det, då har man inte gått om resurser. Typ som Spook, typ Logic. Jag ville testa om jag kunde. Text to Adventure har många bra funktioner på internet. Nice. Coolt. Bra, då kan vi hålla hården lite undan här så allt är smidigare och jobba med en. Lämnar en pixel kvar där. Okej. Okay. Get ready to build. Shit! Jag har en liten pixel kvar. Tiden. Ah, sabla så missar jag. Gå för fort i detta. Förlåt, jag spammar. Nej, då är det ingen fara detta. Ingen spam. Spamma, då får du skriva betydligt mer än så. Det är ingen fara, Kråka. Det är bara du som är här just nu, du och Kellux. Nu ska vi se. Release the horde. Tiden räcker inte. Bärsa bron nu av misstag där. Nej! Okej, perfekt. Så jag ville se det. Spränga denna stackaren här borta. Sorry, but you did your job well. But sorry, you have to die. It was six. Ah, Pendeland. Let's go see. L K A F L B F G J A. Uh.
ett ögonlock på så ska jag se hur nu snurrar solen runt och blända tvn. Alltså ett ögonlock måste fixa det. Okej, kameran ser bra ut med det här. Har du sett de nya ljudeffekterna förresten, kråkan? Som man kan leka med. Så där har du kommando till dem om du har RAM-inne i din chattdator här. Så om du vill kolla hur mycket poäng du har så skriver utropstecken RAM. Kostar 100 poäng för att använda en sån ljudeffekt. Pillars of Hercules. 66% bara, då är det några som måste dö. Release rate 1. Oh, det var den här jag såg Hiro köra. Jag såg honom aldrig lösa den. Jag tar reda på, kan man gå över det här? Jag tror det knappast. Jag kan rädda en till. Fel grejer igen. Okej. Nej, nu kan du inte gå på det. Då tänker vi om. Du ska gräva dig rakt ner. Thank you.
Okay. Okej, nu överlever de. Famous last words, som säger. Frågan är det här tillräckligt? Jag glömde att kolla vad procenten. Jag kommer aldrig ihåg procenten. Hur många man måste rädda. 92. Is that enough? Oh ja! Långt mer tillräckligt. FDK. FDK. BDH. AG. AGHC. Så. Mayhem 10. Hero drar väl igång klockan 6. Om man ska åka och köra fram till dess. Åh, nu är det denna igen. Okej. Okay. Den här gjorde jag nyss, fast då var det 40 lemmings. Nu är det 45. Vi kan ju köra så här. När vi snackar... Nej, den här är rolig. Se om du känner igen vilken film den här är ifrån. She will become one herself. What? She will become one herself. Åh, jag älskar det citatet. Säger det exakt likadant igen. Åh, det är så himla bäst. Mel Brooks, du är ett geni. Dracula död men lycklig, vet du. Den är så klockren. Här kommer det bli en evig pausbuffrande. Samma historia igen. Detta var ju den sista taxingsbanan, tror jag. Och denna.
med 40 lemmings. Nu är det 45. Och jag måste vara mycket tajtare på att gräva. Jag hade inte mycket plats kvar. Och nu ska jag ha plats för ytterligare 5. Aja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 j
Ja, han överlevde. Okej. Lyckas han tajma så perfekt. För det är nämligen så, går de rakt ut för de här, då blir det för högt, då dör de. Det var för Dracula, ja precis. Dracula dör med lycklig. Dead and loving it. Den är så underbar. Berätta om vad vampyrer gör mot sin offer. Då blir de vampyrer själva. Han säger exakt samma sak två gånger på raken. Ja, nu ska man ha haft det som en bit alert. Så man kan göra en gif av det också. För hans minspel är ju så guld. She will become one herself. What? She will become one herself. Jag vet inte varför, men det är så, den är så sjukt rolig. Fördröjd input där. Okej, okay, jag hade mer plats till godo denna gången än vad jag hade förra, okej. Okay. Så har vi ju denna med. När vi pratar om... vad heter det, Mel Brooks? Scenen när denna så att det blir tyst. Så har vi... denna här med. Ludicrous speed! Go! Ludicrous speed! Go! Best. Light speed's too slow. Light speed's too slow? We need to go to ludicrous speed! Go! Sir, you gotta buckle up. Ah, buckle this! G A H I H. Så. Mayhem 12. Mel Brooks har gjort många bra filmer. Ja, jag kan nog inte komma på en enda dålig Mel Brooks. Någon som jag verkligen inte tycker om. Jag har inte sett allihopa, har jag inte, men jag har sett några, de flesta av dem har jag sett. Och de är så sjukt roliga allihop.
våras för stumfilmen är så störtskön också. Vilken underbar film. Bomboozle. 35 Lemmings, 85%. 2 minuter! Gotta go quick! Åh nej! Det är timing som gäller. Nej, så går jag 2 stycken. No! Dang it! Ja, då kommer de dö. Jag tror jag nämligen inte får använda mer än absolut nödvändigt. Nej, aj, aj, det var för tidigt. Ah, vad skönt. Man hittar den där snabbresetet så man slipper vänta på nuken. Visst, nuken är roligare. Men... Nej, så träffar jag ingen som går åt det hållet. Ah, ja. Nope. Nope, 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 lite color clashing här, man ser markören blir röd när jag hamnar över den röda elden. Ja, nu kommer man måste ju fixa lite Asterix quotes ju, som ljudeffekter. Det måste man ju fixa. Måste man ja. Finare quotes än Asterix får man ju leta efter. Okej, okay. Det var det minsta antal. Ja, där finns det mycket bra. Ja, och Obelix ska vara vänlig. Hur många minns den? Hur många minns den, gänget? Vilken av Windows-versionerna var den? Det är en nostalgiminne för mig när det gäller Windows-grejer. Oh, exakt. Exakt! Nu ska vi se. 189. Jag var... Jag flyttar i pennan nu då. L... E... F... G... E J C J K I MAYHEM 13. Nej, det är inte alls MAYHEM 12.
Windows 95, ja. Det var inte igår man hörde den här gingen, kan jag säga det. Första Windows jag minns är 3.11. Det är det tidigaste jag minns. Och när man fick se Windows 95 första gången. Wow! Man minns det tydligt. Vad stort det var. The Far Side, 100%. Don't give me 100%. What? Okej, okay, nu måste jag bara räkna. Jag kommer behöva en digger ner. Och sen en basher. Basher hit. Så en. Så två digger. Så att han gräver ner. Tre digger. Basher. Hoppa ut här. Så två diggers, två. Så en. Två. Tre digger. En. Tre digger, två bashers. Bygg över här. Bash. Ögonblicken han tar sig ut börjar bygga upp. Okej. Okay. Nu vet jag vad jag behöver. Åh, oh, vad snällt. Man får climbers förresten. Kan man hålla hården? I och för sig. Det är nog lättare faktiskt. Och så ner här. Ja, det är det. Nu ska vi se. Där har vi Hiro tjänare. Denna gamla goa bana. Jag kommer ikapp det nu. Mayhem 12. Mayhem 12. Tänkte köra fram till när du ska börja. Oh. What? Va? Okej, okay. Där gick det nog snett. Kul att höra. Kul att se dig, Hiro. Vi får lösa den sista tillsammans idag. Det får vi göra. Vi hjälpas åt. Helt klart. Ska försöka vara med. Men sen är jag inte riktigt helt hundra på Gameboy-versionens begränsningar. Som jag har inte riktigt koll på dem som du har fått nu. Med hur man ska tajma. Grejer. Så det kan hända att jag kommer ge dig felaktiga tips nu. Hela den här stålbiten har betydligt större hitbox än vad den ser ut att ha. Felaktiga tipsen bättre än inga tips. Får vi välkomna Hiro med någon ljudeffekt här. Varför inte denna? Let's go! Let's go från Lemmings till Amiga. När varje gång man startar en bana så hör man let's go! Jag tror SNES-versionen har den med, och ja, Mega Driven också. Så det är ljudeffekten man kan leka med i chatten nu, har jag lagt in med min bot. Då gräver vi ner ännu djupare här. Där är jag klart under ännu. Ja, nu ska vi se. Vi pausbuffrar lite. Stopp. Så missar jag. Då gräver vi ner. Oh, för nära.
Fan här då. För jag har ett kul att Mega Drive-spelen är officiella nu. Jo, riktigt kul. Riktigt fina titlar här. Det är många bra. De 10 sista däremot tyckte jag inte var så jättemycket bra jag personligen, men det var några riktigt fina bland de 10 sista som man inte känner till. Alltså jag har gjort färdigt en lista nu som man ska ha sen när projektet drar igång. Då är man får välja spel vilka vi ska köra. Och jag har valt vilka spel jag tänkte börja och sluta med. Så det tar vi sen när det börjar dra ihop sig. Oh boy, det här blir tajt med tiden, säger jag. Vi måste börja ha loss horden här. De 10 sista var svagast, men Monster War 4 var stor skräll. Ja, det var kul. Ett Japan-exklusivt spel. Kommer hit för första gången. Så sett Tetris med. Det släpptes ju aldrig officiellt till Mega Drive. Ja, det gjorde det, men det finns bara 6 stycken kassetter i hela världen eller något sånt. Det är nog väldigt få var det i alla fall. Max 6 stycken för att vara precis, dessutom. Max 6 kassetter i hela världen finns det. Det är troligtvis är det mindre. Skit, men jag släppte lös hården för tidigt. Japp. Oops. Det är bara kör om, för alla måste överleva. Ja, jag tänkte, med tanke på vilka dundertitlar de släppte tidigare, så tänkte man kanske End with a bang, men nej, det var End with a sizzle. Gjorde de helt klart. Men det är fortfarande en grym maskin, kommer du bli. Riktigt bra spel. Castlevania, att de fick med det. Det är rätt stort. Grymt stort. Att de fick med både Konami och Capcom. Och till och med 2 Disney-spel. Nej, men vad tusan. Där var jag ju klart under den där stålbiten. Ska du den här banan ta stopp bara för att spelet vägrar samarbeta med mig? Det där såg ni ju. Jag var ju klart och tydligt under stålen. Jag är väldigt nöjd över den. Jag har gjort min mega SG-situp lite onödig. Ja, Mega SG är ju ändå bättre än Mega Drive Mini. Då har du ju en Everdrive, så du har ju tillgång till hela Mega Drivens spelbibliotek. Plus HD då med SG-namn. Det där händer ibland. Ibland slutar spelet helt sluta på svara på mina inputs, antingen det eller min joystick är kass. Troligtvis både och. Släpp shift. Nej, så en Mega SG är ju helt klart värd pengarna, det är ju en sak som säkert. För det fattas fortfarande några riktigt bra Mega Drive-spel, så slog jag i det. Nej, nu får jag
Fokusera här. Nu klantar jag mig. Nu blir jag nervös när Hiro tittar här, så då kommer nerverna igång och då gör jag bort mig så nu visslar hon. Den ska då. Och den här förgjordade stål så typ går ända ner hit liksom. Oh, du började tidigare än vad du skulle. Det är glad att se banor som känner igen. Det har nog de få banor jag sett när du kör mig hem. Och jag har känt igen allihopa så. Det verkar vara samma. Kan du sluta bugga nu för jordade stål? Kan jag liksom say what? Spelet är utan tvekan buggat. Han bara avbryter ju. Där kunde jag inte gräva längre ner och han bara avbröt. Bullshit, I called. Vi syns strax, lycka till. Får se till att få igång musiken här. Ja, men gör du så. Det här spelet trollar mig stenhårt just nu kan jag bara säga. Sätta en dubbel då, se om det hjälper. Okej. Okay. Där gick det. Nu ska vi se. Det är första banan det här har buggat ur. Heter den Xvi? Där har vi ett Asterix, quote. Helt klart. Nej, det är 16, de skriver så. Britterna är inte riktigt klok, ja. Nej, men det är inte brittiska siffror, det är romarna som räknar sådär. Ja, ja, romarna är inte riktigt kloka, de heller. Obelix, kallar du det där för morötter? Nej, men jag snubblar över två vildsvin och jag känner mig lite sugen. På tiden med. Nu är det enda färdighet jag behöver är bygga. Okej. Se, kan vi börja släppa lös hården nu?
var bara två. Klick. Så behövde jag ingenting. Nej! Åh nej, det där var inte bra. Det där är inte bra för tiden. Och framförallt inte när jag inte kan träffa någonting och bygga åt rätt håll. Det här blir på det berömda. Och det tycker det vore skönt om man talar en mindre skrik, så jag. Har du förstått det? Ska jag tala? Jag talar, jag talar, jag talar, jag talar. Go, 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 Lemmings, you can do it. You can do it. Kolla tiden. Okej, det räcker. Det räcker, det räcker, det räcker. Ja! Yes! Tala med Petjo lilla. Herrarna kommer säkert förklara sin märkliga intrång. Är detta verkligen hus nummer 16? Smärtar de mig på att säga att det här var fel dörr, oh boy. Men detta är nummer 17. Sista iet har ramlat av, som jag tror det är nummer 16. Oj, då ber vi hemskt mycket om ursäkt. Då vi går vidare. Alltså, det var 12 stordåd och britterna är väl mina favoriter. Vi ser om vi hinner en till innan Hero startar. Mjölk och varmvatten. Barbara är vad de är. Ursäkta, men kan vi fortsätta striden nu? Nej, tyvärr, klockan är 5:05. Och nu stänger vi för weekend. Två Lemmings. Båda måste överleva. Vad ska vi göra, ostore Cesar? Britterna slutar slås klockan 5. Nu står de över till måndag. Det kallas vis för weekend. Åh, vänta nu. Jag måste ha båda bygg. Åh, snett. Jag har en liten förnulig idé här. Nej, det räckte inte! Jag gillar Kallernas hjälte. Ja, den är riktigt bra med. Ja, det är den. Den är tät två efter
Vad heter det? Tät två efter britterna och 12 storråd för min del. Om jag bara bygger mer pixelperfekt så kommer det att gå. Bygger på absolut sista pixeln. Där ja. Ah, där. Och nu ska vi se vad innan jag gör någonting om det här funkar. Klättrar du upp igenom? Nej, det gör du inte. Då gör vi så här, då får du börja först. Då får du vara den som hoppar ner. Slarvar jag. Men jag har en till plan. Jag får vänta med absolut sista stund. Försvara dig! Men den är jag trä. Bestialus, maten blir aldrig klar. Förlåt, jag missade lite chatten. Gröt, fläsk och ost ihoprört får spara tid. Försvara dig! Men den är jag trä. Som du vill då. Boom. Jag förstår inte riktigt hur Asterix vänlighet skiljer sig mot min. Upp med haka lite här, Romar, så att jag kan komma åt och vara vänlig. Boom! Okej, okay. Det här gäller att vara våglig. Du måste ner snabbare. Åh, det här blir tajt, det här blir tajt. Klättra, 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 klättra! Klättra! Woo! Woo! Det är tur! Jag vet inte krisan om det är så man ska göra, men det funkar. Nu hinner jag inte köra någon mer för nu börjar Hiro. 198.